Jag heter Winston. Och det här är Caroline. Hej. Och idag, eller det här är nära till då. Ändå, vi kommer att prata om bitcoin. Man kan inte hålla dem. Man har dem på telefonen. Caroline, vad är bitcoin? Det är en digital valuta. Det är ungefär som guld, men den är på man kan inte ta den. Nej, precis. Ja, om man tar telefonen kanske man kan ta det. Nej. Man har plånböcker. Bitcoin-plånböcker har man på telefonen. Ja. Så om man vill ha lite pengar bara. Ja. Man vill kunna betala för en kaffe eller någonting. Okej. Okay. Så kan man betala med det. Ja, och om vi gick till Parallelly Police idag. Vad är det för ställe? Kan du berätta om det? För jag tror inte så många vet det. Ja, för det är en ställe som de använder bitcoin. Och man kan inte betala med någonting annat. Man kan bara betala med bitcoin. Ja, man kan inte köpa kakor och kaffe och lemonad, mjölk och vatten. Jag tror man får vatten gratis, men man kan köpa öl där också. Okay. Och ibland har de paj också, men för det mesta har de bara kaffe och kaka och lemonad. Okej, okay, man kan köpa t-shirts där också. Okej, okay, så varför? Ja. Och man... Och hur många personer gillar bitcoin? Ganska många, men det är inte så många som vet om det. De flesta personerna... De får ju inte lära sig om bitcoin i skolan och sådana saker. Ja, för att... Varför? De som bestämmer egen skolorna. Precis. De bestämmer över skolorna. Vad man ska lära sig där. Mm. Precis. Och de gillar inte bitcoin. För det är decentraliserat. De gillar inte bitcoin. Bankerna kan inte kontrollera bitcoin. Bitcoin kan du kontrollera. Du är din egen bank. Om du har en bitcoin-adress. Jag har bitcoin-adress på tableten. Ja, jag vet. Det kommer. Okej. Så... Kali. Ja? Varför är bitcoin en viktig sak? Varför är bitcoin en viktig sak, tror du? Det är någon, eller det är säkert flera personer, som har programmerat bitcoin. De har gjort bitcoin. Och det har varit jättemycket. Ja, precis. Jag kommer inte ihåg vad det är värt nu. Ja, det är någonting runt $600 tror jag. Okej. Okay. Först var det värt ingenting. För då tyckte inga personer att det var värt något. Men när personer börjar se att någonting är värt och man kan lita på det, då kommer den öka i värde. Okej. Okay. Och den bitcoinen kan man inte trycka. Man kan inte printa mera bitcoin. Precis som man kan printa mera pengar. Så bitcoin kommer bli värd mer. Medan de vanliga papperspengarna kommer bli värda mindre, för ju mer man trycker så man kan släppa jättemånga pengar, men man ska inte göra det, man ska spara bitcoin. Jag har tänkt om vi lurar en affär med att sätta en som en tre, som en tre, ja, som säger we accept bitcoin. Du menar klistermärke eller? Ja. Som säger we accept bitcoin och personerna där kommer vara jätte... De kommer inte förstå. Varför tror de personerna det? Det kommer vara en jätterolig idé faktiskt. Du skulle trycka en sån här klistermärke så kan du klistra upp det lite överallt. Ja. Kanske du kan klistra upp det med din QR-kod också. Så kan personerna skicka bitcoin till din adress om de vill. Ja, för konstigt ändå. Varför pratar vi inte? Jag vet inte, du kanske inte vet vad du ska säga om bitcoin. Var det någonting annat du funderade på? Det finns en konstig sak. Jag tror att bitcoin kan bli värd mindre. Ja, om ingen vill använda bitcoin så kan det bli värt mindre. Eller hur?
Okej. Men just nu så ser det ut som att det kommer bli värt mycket. Det är det som är grejen. För att ju mer Bitcoin. politikerna förstör papperspengarna, desto bättre värde kommer bitcoin få. Jättehögt. Ja, fast punden har alltid varit ungefär, eller kanske inte alltid, men väldigt lång tid i alla fall, så har en pund legat på runt 12, 11, 12, 13 svenska kronor, Okej. ungefär. Vad konstigt. Precis. Men guld, ökar guldet i värde? Jag tror det, men jag har faktiskt inte Jag räknat. guld med Ja, det är värt mycket. värde. Guld och bitcoin, det toppar inte värde just nu. Och man kan inte förfalska bitcoin heller, man kan inte göra låtsas bitcoin. Ja, Eller man hur? kan ju låtsas guld. Kan man göra låtsas guld? Ja. Hur då? Paul har sagt det till mig. Jaha. Och hur gör man då? Jag tror att man använder som en, kanske, jag vet inte för att jag glömde. Okej. Men det är som att man tar en normal peng som eller man gör en peng i någon färg som ser ut som en guldpeng och sen gör man den färgen av en guldpeng. Precis, man kan stoppa inuti. Om man tar tungsten till exempel, det För väger lika tungsten, mycket som guld. ja, det där var på USA. Tungsten. Ja, precis. Och så sätter man bara ett skal med guld på så att det ser ut som guld. För då tror personer att det väger lika mycket. Det har du faktiskt rätt i. Ja, Men så. saken är den med bitcoin, är det inte så många personer som använder det? För de kanske tycker att det är svårt eller de kanske tror att man blir lurade eller Man blir kanske tycker aldrig. att för att staten Ska vi inte bara gillar säga bitcoin att det någonting? kanske är dåligt. Vad är brainwashing? Hjärntvätt. Vad är hjärntvätt? Det är när man blir, någon säger till en att saker är på ett visst sätt för att man ska lära Som sig att alla tycka appar, som den personen. eller som på YouTube. Ja. Som alla appar. Ja, precis. Eller som en religion ungefär. När man får Alla. lära sig att det finns en viss gud och Ja. att man ska göra på ett visst sätt och sådana där saker. Okej. Det finns massor med hjärntvätt hela tiden. Det är som att Ja. man får inte lära sig att man ska tänka kritiskt. Man ska inte lära sig att tänka själv, liksom. Jag lär mig att tänka själv. Har du? Vad bra, Winston. Det är jättebra. Du får Jag höra gillar inte olika saker. skolan. Nej, men man behöver inte tycka. En skola som lär en att tänka kritiskt, det behöver inte vara dåligt, Winston. Utan det är bara när skolan har ett bestämt program, att saker ska vara på ett Ja, visst sätt och alla ska bli vi har likadant. en annan podcast Ja. som heter Polisen. Ja. Och det finns några. Jag tror du har pausat den här, Winston. Nej, Vad hände? Du tryckte på din sak. Ja, det är fortfarande på. Okej, bra. Du har en annan podcast som heter Polisen och vad ska du säga om den? den är om polis. Min pappa blev fångad av en polis när han skulle gå till England. När han skulle åka till Ja, England. han fick betala som 350 US för det. Ja, det är mega mycket pengar. Ja. Precis. Om man inte har så mycket pengar just nu så blir det ganska jobbigt att de kommer att ta 350. Ja, 250. De kan inte göra det med bitcoin. Precis. Jo, men om det inte är så att de tvingar en. Att de sätter en pistol mot huvudet och tvingar en att man ska ge sina nycklar. Sin privata och sin publika nyckel. Kommer du ihåg att Pontus berättade om bitcoin? Ja. Jag vet inte om du lyssnade på det när han berättade om det på Freedom Fest. Freedom Fest. Ja, i Stockholm. Han berättade Säg om om bitcoin. Freedom Fest. Men
Är det någonting annat du vill säga om bitcoin? Ja, men du vill säga om filmfestival. Okay. Ja, jag skulle bara säga att Pontus berättade om ja, bitcoin ja. där. Okej. Och jag vet inte om du lyssnade på allting eller om du spelade Vänta, ett spel. säg vad det är. Nej, nej. Nej, men han berättade om hur Nej, det fungerar personerna och som sådana saker. lyssnar. Så Freedom Fest, det är en dag som Mises arrangerar i Sverige. Och Mises, det är en organisation för personer som gillar libertarianism och anarkokapitalism och sådana saker. Och de gillar intressanta saker som det finns utanför staten. Och då har de det en gång om året. Och då bjuder de in olika talare till att berätta om massor med spännande saker. Hur man är ofri och hur man får mer frihet och sådana saker. Ja, att nu har jag det. Ja. Okej. Okay. Så, Bitcoin. Tycker någon att det är lite konstigt? Jag tror säkert det är många personer som tycker det är konstigt för de inte förstår det. Kan jag hjälpa dig att öppna telefonen? Mm. Nej, ja, nej, men jag bara... vill inte att du låser den, okej? Okej. Och varför tror du att de tycker att det är konstigt då? Eller var du färdig med podcasten? Nej. Ja. Nej. Så, du kanske tänkte på något. Ja, så den som är saken som är dåligt med personer som inte gillar bitcoin eller de som bestämmer staten. Vad är det för? Va? Vad menar du? Vad är dåligt? De som bestämmer. Ja, men nu måste du berätta hur du tänker, Winston. Ja. Du säger att det är dåligt att de inte gillar bitcoin, eller? Ja. Okej. Okay. Ja. Ja. Men det är för att de kan inte kontrollera det, Winston. För att när man har bitcoin så har man kontroll över sina bitcoins. Man är sin egen bank och man har sitt eget ansvar också. Så om man tappar bort sina bitcoin, då tappar man bort sina bitcoin. Då kommer inte komma att säga att någon ska ge tillbaka pengarna. Förstår du? Man har helt sitt eget ansvar. Man är inte liksom blandat in någon annan. Så, hur får man bitcoin? Ja, man får köpa bitcoin. Köpa? Eller men hur får man kan gå till en bankomat som är Parallelipolis. Så du bara går in en... Där, stoppa in sin Visa-kort och så får man ut bitcoin. Så. Men vad vill man använda? Man byter pengar mot bitcoin. Man kan köpa det som... Du brukar köpa det på Kraken. Det är en sida. Kraken Exchange tror jag det heter. Ja, local bitcoin som man inte ska köpa så mycket. Okej, okay. Man behöver inte köpa många. Nej, man kan ha bara lite precis till att börja. Varför bitcoin är värd mycket? Varför bitcoin är värd mycket? Mm. Ju mer personer som litar på bitcoin, desto mer värde får det, tror jag. Så man behöver använda det mer. Men många personer bara sparar bitcoin. Du kunde höra oss på en andra podcast och jag kommer prata om bitcoin i en minut. Visa mig den imorgon. Ja. Okej, okay, den är lite... Så nu bitcoin. Okej, okay. Så bitcoin är Vem tycker att bitcoin är inte bra? Personer som vill kunna kontrollera pengar, tror jag. Vad menar du som Hillary Clinton? Ja, det tror jag säkert. Precis. Ja. Instan, jag tror det är läggdags nu, tror du inte det? Ändå bitcoin är...
vem gillar inte bitcoin? Gillar jag, du, mig, du, jag, er, ja. Jag vet inte hur mycket du använder dina bitcoins. Men jag kan aldrig använda dem. Nej, precis, det finns inte så många affärer att köpa bitcoin. Jag hoppas att det kommer mera snart. Vi har ju bitcoin. Vi tar ju bitcoin på våra sidor. Markersmina.se och Macka.se. För jag vet inte hur jag får dem. Du vet inte hur du får dem? Nej, men det där behöver pappa hjälpa dig. För att det är lite som... grejer att fixa med, så man behöver ha sitt lösenord och sådana där saker. Ja, alltså, det kanske är bäst att pappa fixar det där. Men huvudsaken är att om man kunde använda bitcoin mer så vore det bra. Så nästa gång du vill köpa en nerfpistol eller en lego eller någonting, att du skulle kunna... Jag gillar inte nerfpistoler eller lego. Men har du slutat gilla det? Du gillade det mycket, mycket förut. Va? Vad vinner du? Men du gillade ju nerfpistoler så... Coin! Okej! jag tror att den är färdig. Jag tror också att den är färdig. Okay. Det blir väldigt sent. Hej då. Hej då.